Det finns ju coola kläder, jag vill ha dem. Besvikelsen... Oj. Han är inte tjock heller. Nej, jag det tänker, må vara. Han behöver inte vara tjock. Nej, tack. Det kopar jag inga kläder. Det är sydast ska jag. Hela spelet går ju fan ut på grinda upp skins, då vill man ju ha dem. De måste utnyttja det som man inte får ha. Träben, krokar och så byxor och bälten. Mm. Nej, man är väl lite dum egentligen. Men... Hanskar också, ja. Men det är lite... Det är ju lite synd, för om man är en tjockis då passar inte kläderna jättebra faktiskt. Ja. Men jag är inte det. Nej, det är... Jävla smalis. Black ja. Är det någon som är... Får du säga. Jag rättar upp lite här. De strider, ja precis. De åker mot höger i alla fall. Ja, vi vrider upp för den. Den som rör samman åker snett åt höger, bortåt. Mm, jag ser om jag kan... Den andra gör också det. Vi kommer ramma dem, var redo. Kan någon gå ombord på det skeppet då? Ja. Vi kommer in, det ramma. Kanonerna, manna kanonerna! Jag är på väg. Ah, hinner inte. Här var inte bra. Lägg i ankaret. Kan ni skjuta? Ja. Det är helt säkert hur det blir i det här läget, man. Ja, men det där funkar. Bra, bra. Ja. Och gå närmare oss. Allahu akbar! Jag missade mitt hopp. Allahu akbar. Vad roligare med. Jag försökte ju göra min karaktär så lik mig som möjligt. Ja, precis. Ja, men. Alltså, det är någon mål, ja. Skägget och håret är spot on. Exakt. Ja. Jävlar vad falskt. Sluta spela. Vem är det som inte har levlat upp sitt jävla hurdy-gurdy? Fruktansvärt. Jag måste dricka så jag inte hör längre hur jävla illa det var. Det var ändå med det. Åh, skål då! Skål! Det var din fina musik. Skål! Oj, jag ramlade ner på däck. Det är lika bra att hämta en till, gossar. Säger du det så? Åh, jag spyr i den! Nej! Jag spydde upp i min... Åh nej, jag... GAS! Det är bara att fortsätta dricka. Du svabbar däcket! Jag vägrar. Jag orkar inte. Nej, inte på mig! Jag var det. Jag spyr på skallen igen! Sluta! Jag ska fånga hinken. Nej, jag vill inte också kasta det på er. Vem styr egentligen? Vi går på grund, guys. Ja, jag försöker se vart vi ska. Vi kommer gå på grund. Jag kan inte stanna i kartan ju, vad fan. Oj. Jag åkte förbi stället vi ska till. Jag tror vi åkte på någonting. Vad skulle vi någonstans? Vi skulle till outposten tänkte jag, och så for vi den. Jag vet fan om vi skulle till outposten. I don't know, man. Jag tänkte att vi skulle bli i alla fall för att sälja skit och så ska vi avsluta sen. Jag kan inte leva utan att sälja den här skallen. Ja, den här festen är bra. Det var bra. Ja, är det någon som är...